Katrin, du har ju varit gängkriminell. Hur drogs du in i det? Genom en vän, och det var under en väldigt självdestruktiv period, och jag sökte spänning och bekräftelse. Du ska få berätta mer om det där. Kriminella tjejer har ju ofta gått under radarn, men nu larmar polisen i Stockholm om en fördubbling på kort tid. Att man som kvinna, precis som man, är med och liksom både organiserar brottsligheten och också tar aktiv del i hur det ska hanteras. Narkotikahantering, transporterar narkotika, upplåter bankkonton för penningtvätt. Ja, det handlar inte bara om passiva flickvänner utan om allt fler aktiva gärningskvinnor. Det finns faktiskt gatugäng där kvinnor har en mer betydande roll. Just att de faktiskt slåss och att de levererar ett våldskapital. Nadime, är det så att polisen missat tjejerna? Ja, tidigare har vi, kan jag säga att jag tycker att vi har gjort det, för att de har inte varit lika självmarkerande på ett annat sätt. Ja, är det så att polisen skulle kunna bekämpa kriminaliteten bättre om man såg vilken roll tjejerna verkligen har? Välkomna till Veckans brott. Ja, tjejerna i de kriminella nätverken ökar. Det visar en kartläggning av underrättelseenheten inom Stockholmspolisen. Och vi ska träffa Annika. Hon gick med i ett gäng redan som 12-åring. Och hon blev kvar i grov organiserad brottslighet i över 20 år. Hon lever nu med en hotbild. Så för att skydda henne har vi bytt ut hennes röst. Jag har hållit på med narkotikahandel. Varit yrkeskriminell. Aldrig jobbat för någon annan. Jag brukar säga att det var våld, vapen, knark, en massa trasiga människor, rädda människor. Många mord har varit genom åren. Jag har förlorat närstående och det är inte värt det. Våldet löper som en röd tråd genom Annikas liv. Hon berättar att hon växte upp i en kriminell familj och utsattes för våld redan som mycket liten. Och hon sammanfattar sitt liv med att hon gått från att vara ett offer till att bli förövare. Jag hamnade i ett ganska våldsamt ungdomsgäng som 12-åring och drog åt mig mycket uppmärksamhet för att jag var liten och söt, men fruktansvärt våldsam. Sen följde olika partners och gängvärlden. Och under många år kombinerades narkotikahandel med familjeliv. Jag hade ett jobb. Jag gick i skolan samtidigt som jag begick brott. Jag var beroende av kickarna. Annika berättar att i gängen finns generellt en rangordning där fruar står högst i status. Sen flickvänner och sen en grupp med kvinnor som inte har någon relation till männen i gänget. Jag har aldrig känt mig sexuellt diskriminerad, men jag har också byggt en sån attityd ända sedan jag var barn. Men hierarkin ser inte ut så. Vi är inte så många kvinnor som levt en kriminell livsstil på det sättet med eget våldskapital, som kunnat förse sig med sina egna droger och inte varit ägda av någon annan. De flesta har haft det väldigt tufft. Hur var liksom kvinnosynen i gängmiljön? Det är ingen fin kvinnosyn. Det är klart att kvinnor råkar illa ut. Förklara det lite grann. Många tjejer jagar ju bad guy-drömmen. Men de blir utnyttjade sexuellt eller till smuggling. De har inget värde så. Det är en grym och äcklig värld. Framförallt för en kvinna som inte har något att säga till om. Du äter när du blir bjuden. Du har inga rättigheter. Det blir ju prostitution till slut. De där tjejerna kommer och går. Människovärdet är ingenting mot pengarna. Annika har själv aldrig blivit dömd för grova brott. Men på senare tid har kvinnor börjat figurera som misstänkta för de allra grövsta brotten begångna som led i organiserad brottslighet. I ett beställningsmord på Guldheden i Göteborg dömdes en 17-årig tjej för medhjälp till mord. Och två kvinnor i 30-årsåldern dömdes för att ha hanterat en kvarts ton cannabis vid Frihamnen i Stockholm förra året. Och nu har Stockholmspolisens underrättelseenhet slagit larm. Jag skulle säga att
antalet kvinnor kopplade till kriminella nätverk, att de har blivit fler de senaste åren. Men kvinnorna är inte bara fler. Man ser en dryg fördubbling på bara ett par år. Utan de har också en mer drivande roll än man sett tidigare. Från att tidigare tittat på en passiv flickvän så ser vi kanske idag en aktiv medgärningsman som tar en egen självständig roll av en egen vilja att nå kanske makt, status eller ekonomisk vinning. Narkotikahantering, man har transporter där man transporterar narkotika, man är med och paketerar, man stuvar om, man tar hyrbilar, man upplåter bankkonton för penningtvätt. Att man som kvinna, precis som man, är med och liksom både organiserar brottsligheten och också tar aktiv del i hur det ska hanteras, det ska planeras. Man genomför resor där man så att säga representerar nätverket. Det är bland annat via kommunikation i Encrochat, en krypterad tjänst som polisen har kommit åt, som har fått upp ögonen för den här utvecklingen. Och nu ser man det som viktigt att den uppdaterade bilden av gängtjejer sprids, för både brottsbekämpning och för att förhindra nyrekrytering av unga tjejer. Polisen i Stockholm här, de säger ju att de tycker att de ser fler aktiva tjejer nu. Är det en bild som du delar sådär? Ja, jag håller med om att det har blivit en ökning. Absolut. Det finns faktiskt gatugäng där kvinnor har en mer betydande roll. Just att de faktiskt slåss och att de levererar ett våldskapital. Idag finns det jättemånga som väljer den här livsstilen, vilket är helt sjukt. Jag tror att det har blivit en kultur. Men de har ingen aning om vad de ger sig in på, de här tjejerna. De flesta blir missbrukare eller blir använda i brott och utnyttjade. Det är ett system. Äta eller ätas. Ja, antalet aktiva kriminella tjejer i gängen i Stockholm är ett 50-tal enligt polisen. Och det här är fortfarande ganska låga siffror, men en fördubbling på bara 2 år. Och här finns nu Camilla Salazar som är kriminolog vid Fryshuset, Nadim Ghezali som är vår polis i Borås och Katrin Gardell, före detta gängkriminell. Nu jobbar du som behandlingsassistent. Om jag börjar med att fråga dig, känner du igen den här bilden av att tjejerna har blivit mer aktiva i gängen? Ja, tyvärr. Och varför då? Jag tror det beror på att vi vill ha ett mer jämställt samhälle i övrigt, vilket också har smittat av sig i den kriminella världen, och att kvinnor ska vara självständiga och ta för sig. Känner du igen den här bilden? Ja, jag känner igen den. Tjejerna har gått ifrån en definitivt en mer passiv till en aktiv roll. Sen så kanske inte vi har det samma utveckling som man har haft i Stockholm och in i gängmiljön och nätverken hittills, men Stockholm brukar vara lite före. Men har de blivit våldsammare? Alltså definitivt. Senaste åren bara så har vi haft arrangerade slagsmål bland tjejer, det har florerat filmklipp bland tjejer. Det är mycket mer utåtagerande våldsamma tjejer med beteenden som är tidigare förknippat med unga män. Mm. Håller du också med om den här bilden? Ja, det gör jag. Alltså, jag känner igen att jag tror så här. Jag är inte säker på om bilden är att vi nu ser tjejerna. Att vi kanske tidigare tittat på att det har varit flickvän, att man inte har förstått att det också funnits en aktiv roll. Men nu börjar vi kanske titta på det och inse att det finns en annan roll som tjejerna har. Så att, jag tror att det är en kombination av bägge. Mm. Och vad är det som, hur dras de här tjejerna in i gängen då? Ja, det är väldigt olika, precis som med killarna. Det är olika. Det kan ju vara att det är kompisar, det kan vara spänningen, det kan vara pengarna, det kan vara den romantiserade bilden. Det finns olika anledningar, men gängen i slutändan är ett symptom på något som inte fungerar, som även gäller tjejerna. Mm. Du var då gängkriminell för 10 år sedan, men vilken roll fick du då i gänget? Jag hade en ganska inflytelserik och en ganska drivande roll. Hur då? Jag var med och planerade grov brottslighet som narkotika, affärer och vapenaffärer. Och var du våldsam också? Nej. Jag gick väldigt mycket under radarn. Jag syntes aldrig ute med det här nätverket, utan jag satt mer liksom inne och planerade. Och hur reagerade då killarna i gänget på att du var liksom aktiv och drivande? I just det nätverket som jag var med i så fanns det liksom aldrig några problem i det, utan de tyckte att det var ganska häftigt eller
på något sätt så. Däremot så var det ett rivaliserande gängs ledare som inte tyckte att det var lika häftigt. Mm. Men du har ett R på din kind. Mm. Hur fick du det? Det är en konsekvens av min tid i gängkriminalitet. Som innebar att jag hade kvar den här konflikten med den här ledaren efter min tid i det här nätverket. Och han beordrade två skärningar i halsen, en i ansiktet och en skenavrättning av mig i skogen. Och det är så brutalt det kan vara helt enkelt, ja, i ett gäng? Tyvärr så är det en del av verkligheten. Ja. Vad tänker du när du hör det? Nej, men det är ju tyvärr, den historien är ju unik kanske för en tjej, men den blir ju vanligare. Men det är ju ett sådana beteende som vi ser bland våra andra gängkriminella, så att det smittar, att även det smittar tjejerna är kanske en konsekvens av det. Mm. Hur vanligt är det att polisen kanske inte uppmärksammar att tjejerna också ingår i den här kriminella nätverket? Ja, det har ju varit ganska vanligt faktiskt att man kommer in, till exempel man kommer in i en lägenhet och letar efter gängkriminella killar då, så finns det tjejer i lägenheten som man då ber om de kan vänta i ett annat rum så länge, eller de kan gå iväg istället för att man ser att de också är en del av det, att de också kanske är möjliggörare. Så, och nu då så börjar man kanske få upp ögonen för att oj, de kanske är en del av det. Men tidigare har det varit normen liksom. Men ni i Borås, ni blev uppmärksamma på tjejerna för några år sedan? Ja, faktiskt. Och det var på den tiden jag jobbade i en ungdomspolisgrupp eller områdespolisgrupp, där vi fick en aspirant som var ny, en kvinnlig kollega som kom in, och så sa hon, vi jobbar i projektform, och så tittade hon på dem som vi skulle spana mot, och så sa, men var är alla tjejer, sa hon. Och vi bara tittade på varandra, men var är alla tjejer? Och då gjorde vi bara ett experiment på några veckor där vi bara jobbade mot tjejer, och där fick vi nästan samma träffprocent som vi fick på killarna, vilket var en ögonöppnare för oss att här måste vi aktivt tänka på det här. Mm. Och vad hittade ni då, menar du? Ja, men så vi hittade narkotika, och oftast var det narkotika. Och framförallt så såg vi beteenden att tjejerna har möjliggjort killarnas kriminalitet. Alltså de har ringt telefonsamtal och lockat människor till vissa platser, gjort affärer på ett eller annat sätt när vi tittade i deras telefoner. Ja. Mm. Mm. Att tjejerna då kan gömma vapen och narkotika, så känner du igen det där? Absolut. Ofta har varit så att det kanske står en grupp välkända killar, och polisen kommer åkande och åker mot dem, och från liksom att de har fått syn på varandra tills att polisen är framme, så har det funnits tjejer där runt omkring som liksom kanske har tagit på sig droger och vapen och pipit därifrån. Mm. Så att ni har blivit lurade många gånger? Ja, kanske så. Hörrni, vi ska gå vidare. För i USA har det funnits aktiva tjejer i gängen i flera decennier. Och vi ringde upp Sulay Rosa. Hon jobbar nu med utsatta ungdomar. Men mellan hon var 12 och 19 år så var hon med i ett gatugäng i Boston. Och hon gjorde sig skyldig till rån, misshandel och vapenbrott. Och hon menar att tjejerna har blivit både mer aktiva och våldsamma sedan hon la av. I do believe that it has changed. A bit. I think that before, when we would carry a gun, you know, it was to carry it for someone. Now I feel like the young women are literally using the guns, right? They're a lot more active, I believe, not just sexually, right, but in the streets, a lot more active, and a lot more of risk takers. I feel like there are a lot more young women incarcerated now and hanging in the streets than there was when I was growing up. Not to say that there wasn't a lot of women there was a lot of women, right, growing up that I would see go to jail that were from different gangs. I think that now the young women are just a lot more vulnerable to guys, right? I just don't think there's a code anymore. There's no respect for anything. Ja, Camilla Salazar, du studerade ju tjejer i gatugäng i New York på 90-talet. Yep. Följer Sverige samma utveckling som man ser i USA? Ja, alltså, vi ligger alltid lite efter. USA är otroligt mycket större. Liksom. Gängen är ju hela områden och sådär. Men vi ska ju vara försiktiga för varför gängen finns. De delarna ser jag att vi riskerar att hamna i. Men det man ser alltså både i USA och Sverige är att kvinnorna blir mer aktiva? Absolut.
Men fortfarande så begår ju män mycket fler brott än kvinnor. Om vi tittar här så var det 189 000 personer som var misstänkta för ett brott 2019. Och av dem så var det 39 800 som var kvinnor, det är 21%. Och det här har ju legat ganska jämnt de senaste 10 åren, ser man. Och om man då tittar på brott mot person som handlar om våld, misshandel och hot, så stod kvinnorna för 20% av de misstänkta. När det gäller stöldbrott stod de för 27% av de misstänkta personerna. Narkotikabrott 14%. Men det saknas fortfarande mycket kunskap om kvinnornas roll i just den organiserade brottsligheten. Det menar en av ganska få forskare som ändå intresserat sig för den här frågan, Amir Rostami. Hur stort problem är gängtjejer egentligen i Sverige? Det vet vi inte. Jag har rakt svar på den frågan. Så när man kollar internationellt så har ju tjejers delaktighet i gängbildningar har ju lång tradition. Så de har ju funnits där. Det vore konstigt att vi inte skulle ha samma företeelse i Sverige när vi har andra företeelser som liknar utlandet. Så jag tror att det har varit en brist från forskarsamhället, det har varit brist från myndigheter, från polisen att just se det här, skriva om det, dokumentera det här och analysera. I underlaget till den gängrapport som Rostami själv var med och färdigställde för några år sedan förekom omkring 1000 kriminella kvinnor som skulle varit verksamma i svenska kriminella nätverk någon gång under åren 2007-2017. Och analysen visade att andelen tjejer var olika i olika typer av nätverk. Bland de så kallade fotbollsfirmerna var den ytterst liten och störst var andelen bland extremisterna. Inom organiserad brottslighet var i genomsnitt 8% av medlemmarna kvinnor. Det var också flest av de 1000 undersökta kvinnorna som tillhörde just organiserad brottslighet. Vi vet inte om andelen har förändrats, men i takt med att gängen har blivit fler och gängmedlemmar har blivit fler så är det inte osannolikt också att kvinnorna rent numerärt att de har blivit fler. I takt med att det skapas att vi mer eller mindre legitimerar en gängkultur som växer fram och blir cementerad i synnerhet i utsatta områden. Så finns risken att det attraherar också kvinnor som är på glid. Kvinnor som känner sig att de behöver söka säkerhet i en osäker miljö så att säga, precis som männen gör. Och att deras andel också ökar. Hos polisen i Stockholm jobbar man nu på att bli bättre på att hitta och stoppa de brottsaktiva tjejerna i nätverken och att se dem som är på väg in. Man kan inte bara rikta polisiärt fokus mot kanske de mer utåtagerande personerna eller oftast då unga pojkarna som rör sig i de här miljöerna, utan även då flickorna i de här grupperingarna behöver man tidigt vara med och kartlägga för att kunna också ge socialtjänsten goda förutsättningar att kunna arbeta vidare med de här ungdomarna. Har ni lika bra koll, uppfattar du, på de här tjejerna som kriminella killar? Nej, det skulle jag inte säga att vi har, utan att vi tycker att det är något som vi polisiärt måste kunskapshöja oss i och för att skapa en bättre underrättelsebild. Titta på delar hur vi kan hämta in information och analysera för att göra en bättre bedömning av de här kvinnornas roll i nätverken. Ja, polisen måste alltså bli bättre på att se och analysera tjejernas roll i gängen. Varför är det så viktigt? Nej, men det säger sig självt. Vi är poliser, vi ska bekämpa kriminalitet och finns det kriminalitet som inte vi jobbar mot eller som vi inte ser så kan vi inte jobba mot den. Så därför är det viktigt. Ja, men varför har man inte sett tjejerna då? Jag tror att det handlar om könsnormer och att tjejer har i och med det också kunnat gå under radarn mycket lättare. Könsnormer, att man inte tror att tjejer kan vara våldsamma, alltså ägna sig åt kriminalitet, eller? Ja. Är det så? Ja, men jag tror nog att vi har missat det. Det är flera bottnar där. Dels fördomar.
Alltså vi har förknippat ett visst beteende, en kriminalitet med en viss grupp människor eller ett kön då. Mm. Och också för att de är inte lika självmarkerande. Alltså, det är precis som man jämför med en olycksplats. Det är inte alltid den som skriker högst som behöver hjälp, utan det kanske är den som ligger helt tyst. Mm. Och det är lite grann så, och då blir det man måste aktivt tänka på det. Mm. Förutfattade meningar påverkar alltså polisarbete, kan man säga då? Ja, men det är klart att det är. Vi poliser är människor, och människor har förutfattade meningar. Det är klart att man har med sig det också, alltså stereotyper och sånt som vi jobbar efter. Ja, men då lyckades ju polisen i det här fallet, för här undersökte man ju då farmor när man kom in i en lägenhet, tittade hon, vad hon hade på sig, hittade sprängdeg. Ja, och det där är jätteimponerande, och det där kan jag faktiskt säga, det där blev en ögonöppnare i samband med terrorvågen som var och alla resenärer, där man såg att kvinnorna hade en mer aktiv roll i det. Men titta på ett helt annat sätt efter tjejer, jag kom på det precis nu. Ja. Det var faktiskt intressant när jag läste om farmor. Ja. Ja, för att förhindra att kvinnor dras in i grov kriminalitet så måste man alltså upptäcka tjejerna i tid. Och vår reporter Kina, du har tittat på ett hundratal LVU-domar mot unga tjejer som har blivit omhändertagna på grund av kriminalitet och drogmissbruk. Och vad ger det för bild? Ja, men man ser att de förekommer riktigt grov brottslighet, de här unga tjejerna också. Jag hittade en till exempel som är dömd för att ha knivhuggit en kille så att lungsäcken blev punkterad. De misstänks för mordbrand, mordhot. En del har vänner som har blivit skjutna, och så här står det i domarna. Skriver man också då att de ingår i kriminella gäng? Det är väldigt ovanligt däremot. Man skriver att de finns i de här miljöerna och gör tjänster åt gäng och såna här saker. Kanske säljer narkotika och så. Men bara i ett fåtal tillfällen så skriver man att det är någon som vill vara gangster och sådär. Ja, så hur beskriver man tjejernas beteende då? Ja, men det är mycket att man umgås med äldre killar, man blir utnyttjad sexuellt, man har en vagabonderande livsstil, ett uttryck som förekommer ganska ofta. Man uppehåller sig mycket kring tjejernas sexualitet i de här domarna. Och om man jämför dem med killarna? Ja, men det är ju helt annorlunda. För killarna då skrivs det ofta ut att man kanske är aktiv i ett kriminellt gäng eller att man till och med har en ledande position. Mm. Så man kan ju fundera på om det faktiskt är såna här stora skillnader eller om rätten också är lite färgad av sina fördomar om hur killar och tjejer beter sig. Ja, vad säger du om det, Camilla Salazar, kriminolog? Hur ska man förstå då att när man om tvångsomhändertar killar och tjejer så beskriver man deras kriminalitet olika? Ja, nej, men jag tror att man missar att se att bägge grupperna, alltså både tjejer och killar, mår oftast väldigt psykiskt dåligt. Och att man söker sig till olika miljöer som kan vara destruktiva för dem. Men där man också söker bekräftelse, den här tryggheten som Amir sa, en känsla av att vara en del av någonting. Det gäller ju för bägge. Men vi är otroligt, där diskriminerar vi hos killarna, att vi inte ser den psykiska ohälsan. Utan vi tittar på våldet, man tittar på den typen och inte tolkar det som psykisk ohälsa. Men för tjejerna har vi lättare att förstå utifrån det perspektivet. Mm. Ja, men får då tjejerna den hjälp de behöver för att till exempel lämna ett gäng? Vi ska tillbaka till Annika som ju varit med i organiserad brottslighet i över 20 år. Jag vill gå från att överleva till att leva. Jag tror att under hela min karriär har polisen mycket väl vetat vem jag är och vad jag har gjort. Men det måste finnas bevis. Sen i relation till min man var jag inte speciellt intressant. Jag har nog klarat mig ganska bra på grund av det. De flesta kvinnorna gör nog det. Även när Annika ville hoppa av har hon fått kämpa för att bli sedd, upplever hon. Hon som jobbat för ett liv utanför samhället har haft svårt att få hjälp nu. Och något direkt skyddsnät för kvinnor som henne finns inte, menar hon. För kvinnor som gjort min resa är det så mycket skuld och skam. Det är svårt att söka hjälp. Jag höll på att bli ett rovdjur, på riktigt. Det är rädslan. Man har ingenstans att ta vägen. Man har ingenstans att ta vägen, säger Annika. Känner du igen det, eller hur fick du någon hjälp att lämna? Nej. Jag klev in och ur den världen på egen hand. När jag tänker tillbaka så kan jag liksom inte komma på något spontant att hit skulle jag kunna vända mig. För du visste inte vart du skulle kunna vända dig? Nej. Alltså. Är det så
att tjejer och kvinnor får mindre hjälp att lämna kriminaliteten? Alltså, egentligen så är det ju, redan är det så att kriminella och gängkriminella framförallt har ett stort förtroendeglapp till samhället liksom, och socialtjänsten framförallt och polisen och sådär. Och att vända sig dit är ju jättehög tröskel liksom. Och när de väl vänder sig dit så hör vi då att man inte blir trodd eller man blir inte tagen på allvar som om man har varit en del av ett gäng, alltså som en gängmedlem skulle få för hjälp. Men det är ändå så att man kanske tänker att du har väl haft någon roll. Alltså det blir förminskat. Vi har ju talat här om hur tjejer blivit mer aktiva i de här gängen. Men de utnyttjas ju också, många tjejer. Hur ser man på kvinnorna i gängen? Kvinnor, oavsett position, är alltid lågt rankade. Och killarna är alltid högre rankade. Och vad, hur talar man om tjejerna? Vanligt förekommande är ju gängluder om kvinnor och tjejer som rör sig med personer från olika kriminella nätverk och i de miljöerna. Och vad lägger man in i det? Där kommer ju nog mycket den här offerbilden av en tjej i den här miljön, att de bara är ett bihang eller ett verktyg för killarna. Mm. Hur mycket machokultur är det i de här gängen skulle du säga? Ja, hypermaskulinitet skulle jag säga. Och destruktiv machokultur. Där liksom alla de, ja, det som symboliserar maskulinitet och sånt är väldigt upphypade och är det som man strävar efter. Men man strävar efter också den romantiserade bilden med liksom guldklockan, kedjan, den snygga tjejen. Så att det är mycket, det symboliserar status att ha det liksom. Man strävar efter det och tjejerna strävar också efter det. Känner du igen det där? Ja, det gör jag nog. Alltså, oavsett hur tuffa och högt upp tjejerna kommer i hierarkin så är de fortfarande bara nedsänkta till sitt kön på något sätt ändå. Mm. Och om man då blir utnyttjad i de här gängen, har de här tjejerna någon att prata med? Jag tänker med deras föräldrar till exempel och så. Där har jag upplevt i min yrkesroll när jag har mött tjejer kring känt kriminella killar. Och det finns en oerhörd skam och en hederskultur i grunden som gör att de här tjejerna kanske inte kan berätta vad de har blivit utsatta för eller tvingade till för att det är så skamfyllt. Ja, precis. Det hör vi också väldigt mycket bland unga tjejer, att det finns liksom ett liv som om man kanske går i skolan eller arbetar och sen har man det andra livet också, så att man spelar roller i det liksom. Mm. Men när ni ändå upptäcker och tjejer ändå söker någon sorts hjälp, alltså är de mottagliga? Vill de ta emot hjälp då? Alltså jag kan tycka att tjejer är i högre grad benägna att använda, alltså att vilja ha hjälp. Det är ju ändå något positivt. Ja, men då ska ju också samhället kunna erbjuda den hjälpen. För söker man hjälp och inte får den, då är steget till att söka hjälp nästa gång jättestort. Och då gör man sannolikt, för de har blivit sviken. Så upptäck fler tjejer, då kan man hjälpa fler och man kan också lösa fler brott då kanske. Mm, förhoppningsvis. Mm. Stort tack för att ni var med idag. Tack. Vi har sett flera uppmärksammade försvinnanden den senaste tiden. Och viljan att hjälpa polisen att leta har blivit något av en folkrörelse. Och det här handlar vårt Play-program om, det får ni inte missa. Och så är vi tillbaka här i ettan igen nästa tisdag. Vi ses då, hej så länge.